se vår kära Andreas Artursson. Andreas Artursson, vi såg ju förra vännen han var ute här, så ställde jag upp bil och bilen vred sig väldigt, väldigt mycket. Och enkelt uttryckt så hade de inte spänt bilen för det som de fick förra vännen. Så nu har de spänt om bilen, eller rättare sagt spänt upp i bilen så att den bilens klassiska Han kliver in och säger att han ska köra 670 och så gör han det. Ja, basken är väl helt otroligt. Helt otroligt.